251 matcher. Gud så att. Ja. Känslan, det känns det. Ja, försökte tänka tillbaka. Det har gått både snabbt och hänt mycket på samma gång. Och, ja, jag är både stolt, glad och tacksam för tiden hittills. Så det är roligt. Du får summera kortfattat den här tiden. Ja, jag är inne på 9:e säsongen, så det är ont. Ja. Både upp- och nedgångar, men 2 cupguld och bra placeringar i Allsvenskan och sådär. Så det, ja, vi fortsätter kämpa på. Härligt. Seger idag, 3-1. Dina tankar om matchen? Jag tycker vi går ut så som vi vill göra när vi spelar hemma och bara tar tag i matchen, dikterar hela vägen egentligen. Vi vet att de är lite luriga på fasta och det visar de ju också med något långt inkast och någon frispark. Men annars så har vi ju full kontroll på den halvleken och leder ju välförtjänt med 2 mål. Och sen så blir det ju lite jämnare i andra, men när 3:an kommer så känns det rätt så skönt. Hur är det att stå en sån här match? Det är lite jobbigt, för man vet ju att det kommer ju alltid något läge som man får vara beredd på. Om man är ute i otur så kommer det fel läge och de kanske tar delningen eller kriterierna som man får vara med. Försöka skrika och hålla igång så gott det går. Du räddar 2 straffar kan man säga. Släpper in nästa, eller släpper in den sista där. Ja, det var lite synd. Det var kul att knipa båda där, men ja, jag får vara nöjd med en i alla fall. Härligt. Blir det 250 matcher till? 9 år till, jag vet inte. Vi får börja på 152 i alla fall, så siktar vi på det. Bra, grattis till segern. Ja, tack.